Här ska det vara en kille igen och det ska vara en stark sån, lite praktiskt. Ja, ganska mycket praktiskt. Får tänka till lite. Alltså stark är ju inte jag. Har du hämtat det? Det är med oss. Ja, har du gjort det? Henrik har hämtat sig. Ja, ja okej. Okay. Ja. Tänk till lite nu som du gjorde förra gången så går det här bra. Okej. Okay. Och sen bit ihop och kämpa. Ja. Kom igen, systematiskt. Knivig. Måste gå fram till scenen och här. Vem kollar tiden? Den här är tung, Henrik. Men den fixar du. Ja, det är för att man ska komma ut sen. In där! In där! Du ska in där. Nyckeln har du där uppe på väggen, alla de där facken. Var någonstans? Du får dra över de här säckarna, de här kornsäckarna. Dra du över. Så att den här väger över till andra sidan. Kom igen! Ja, sen måste han tillbaka med dem igen. Ja. Sätta det här rakt timglaset. Ja. Var lite tempo när du jobbar här, Henrik. Det är tempo! Lägg dig på sidan nu innan du sätter dig. Ja. Är det? Nej, klart. Ja! Kom igen! Ja, de glider tillbaka lite. Tryck upp dem lite där. Ja, Så ja. Och så ta den där också. Ta den också. Sen ska du, i bakändan på de där påsarna hänger alltså nyckeln. Och de är tunga de där, så lägg dem inte på dina fötter. Va? Ja, i baksidan på de där påsarna hänger nyckeln. Fortsätt. Aha, det Fortsätt leta. Nej, i hålen, i luckorna. I luckorna där. Där, i en av dem. I en av dem. Du kan inte lägga dem i dina fötter, vet du. Du måste lägga dem bakom dig. Eller på golvet. Plasta dig på golvet. Komma ut igen, måste han tillbaka allting. Det måste vi... Släng den ner på golvet. På golvet? På golvet! Men måste han inte... Det är bra, du har fått upp där va? Nej. Bra! Igen! Ja! Ja! Det är lugnt, det är lugnt! Ja, det är lugnt. Tillbaka snabbt! Så att det väger över. Nu är det lite bråttom, Henrik. Annars är det fast. Skynda dig nu! Kasta över grejerna! Skynda dig! Kasta! Kom igen! Det är kört, Henrik! Nej. Du hann inte, Henrik! Fan, jag skulle ju hoppa tillbaks! Ja, den är tung. Jag vet att den är svår. Det finns vatten i cellen och det finns bröd som du kan bryta där nere. Hej, den där är så tung. Ni ska bara veta. Ja, vi kom. Jaha. Ja, nu är vi lite ledsna nu. Är lite ledsna nu? Hänger ni med huvudet nu? Nej då, hårt igen bara! Ja. Som sagt, allt kan hända på fortet, det vet ni. Johannes, här krävs det en kille och en tung sån är en fördel som har...